Jag, Victoria Maria Bruzelius, föddes den 6 mars 1850 i byn Domme i Skåne. Min dröm var att studera konst i Stockholm, något min far nekade. Istället gifte jag mig i kyrka med en gammal postmästare vid 21 års ålder. Jag såg de äktenskapliga plikterna som något kränkande. Jag var en av 1800-talets största realistförfattare och såg så många som en feministisk föregångsfigur. Liksom Esaias Tegnér tyckte jag att livet i Växjö var instängt, och jag kände samma sak för livet i Hörby. Kvinnan skulle vara hemma och sköta hemmets alla sysslor. Samhällets normer och krav innebar att kvinnan inte skulle göra någon karriär inom männens arbete. Jag debuterade 1884 med novellsamlingen Från Skåne, som innehöll romanen Pengar, som var den första romanen. Jag skrev under pseudonymen Ernst Ahlgren. Mina skrifter blev uppskattade eftersom jag skildrade den verkliga levnadssituationen och inte försökte försköna något. Det gör mig till en typisk realistisk författare. Jag blev uppskattad eftersom jag skildrade kvinnors levnadssituation och förespråkade jämlikhet. Jag hittades död den 22 juli 1888 på ett hotellrum i Köpenhamn, och dödsorsaken var självmord. Jag blev 38 år.